Uppgift 25. Ett jämnt tjockt ljus som brinner har en längd som avtar linjärt med tiden. Så här. Ett 30 cm långt ljus brinner med 8 cm på 4 timmar. Så har vi. Hur lång tid tar det för ljuset att brinna ned helt? Ange en funktion som beskriver hur ljusets längd i centimeter beror av bräntiden, x timmar. Jag skulle lösa först den andra, den här, innan jag kan svara på den första, faktiskt. Det är lättare. Okej, så jag har 0 och 30, det var mina punkter. Och den är min första, och har jag... åtta centimeter på 4 timmar. Så har jag 4 timmar. Och 8 centimeter. 22. Så har jag M. Direkt nu har jag 30. Och jag har K är skillnaden mellan i, så det är 8, vidare med 4, det är 2. Nu min funktion är i är lika med minus 30, det är negativ 8, förlåt, så det är negativ 2. Så negativ 2x, addera med 30. Det är min funktion. Då är jag klart med den funktionen. Så jag kan göra hur lång tid tar det för ljuset att brinna ned helt. Som jag har i är lika med 0, så har jag negativ 2x, adderar 30. Så ser jag att om jag adderar båda led med 2x, båda led med 2x, så har jag 2x är lika med 30. Nu ser jag att det tar 15 timmar. Vi ska titta på andra delen av uppgiften då. Det finns tredjedel också, men jag tror ni kan läsa motiveringen i en bok. Men andra är här. Två andra ljus och vi har en längd som när de brinner minskar enligt följande grafer. Då. Ljus A börjar från 30, så nej 15, förlåt. Och brinner till 10 timmar. Ljus B börjar från 40. Men brinner lika långt då. Så bräntiden är 10 timmar till båda. Beskriv skillnaden. Skillnaden är att ljus A brinner långsammare. Kanske det är tjockare. Och ljus B brinner fortare. Kanske det är smalare, men längre är det. Men i alla fall deras likheter är att de har bränt i 10 timmar bägge två. Vilka funktioner motsvaras de? Så ska vi titta på A då först. Så har vi M är lika med ursprungsvärde, så har vi 15. K-värde är det. Vi har 15 minus 0, lika med 0 minus 10 är det. Så har vi förkortar vi den 3,5, negativ 3,5 då. Så har vi i är lika med negativ 3,5 x adderar med 15. Det är funktionen för vår där nu då. För ljus A. För ljus B vi har m är lika med 40, lite längre men kanske smalare. Därför den brinner lite fortare. Så har vi 40 minus 0 och sen 0 minus 10 fortfarande. Så har vi negativ 4. Så har vi i är lika med negativ 4x. Där har vi 40. Så, den tredje är att det är konisk och någonting annat. Sferisk och en konisk. Så ni får titta i er bok. Hur motiverade de?